Jag läste om en ung kvinna som många kände. Enligt vad jag läste, det var i Rom. Och hon var en prostituerad kvinna. En gång hörde hon Herrens röst. Vad gör du här på gatan? Jag vill att du ska använda din tid och talenter för att tjäna mig i klostret. Och hon packade sina väskor. Och hon gick till klostret och knackade på dörren. De öppnade för henne. Och hon sa, jag är en prostituerad kvinna, men Herren kallar mig att bli en nunna. Hon tänkte de skulle säga, gå härifrån, du är smutsig. Nej, tvärtom. De sa, välkommen. En sån kvinna skulle vara tacksam resten av hennes liv. Mycket mer än någon som kanske säger, jag är oskuld, jag är en jungfru, har aldrig gjort någonting fel, har aldrig sovit med någon man, jag är ren. En sån flicka kan möjligen bli högmodig. I evangelietexten ser vi någon som gjorde någonting som den unga kvinnan gjorde i Italien. Många kände henne på stan. Men hon var inte populär. Hon var notorisk. De gav henne ett annat namn, för vi känner inte ens hennes namn. De sa bara att hon var synderska. Och därför många tror att det är Maria från Magdala. Nej, de har fel. Det är inte Maria från Magdala. Maria från Magdala var inte en synderska. Nej, utan hon var sjuk. Hon hade 7 orena andar inom sig. Och Jesus botade henne. Drev bort dessa orena andar. Men hon älskade Jesus mycket också. Och det var inte Maria som var syster till Lazarus. Nej. Maria, Lazarus syster, Martas syster, var inte en synderska. Hon var en fin kvinna som älskade Jesus mycket. Och när folk blandar dessa 3 kvinnor, det visar att de har mycket bråttom. När de har en kvinna som kysste Jesu fötter, då det var Lazarus syster. Och hon har också Maria från Magdala. Nej, inte sant. Den här kvinnan kom in till ett hus där Jesus var en gäst. Och den som har bjudit Jesus hem till sig var en fariseer, en religiös man. Men han missade punkten. Bland judarna i den tiden är det så att du har bjudit hem en mycket högplacerad människa som du älskar och visar stor respekt för. 3 saker skulle du göra. Du ska be din tjänare eller slav att stå vid dörren och ta emot honom när han kommer. Innan han kommer in till huset, din tjänare ska tvätta hans fötter och torka fötterna med handduk. Och sen kommer du ut med en flaska av dyrbara olja som du häller på hans huvud och du ska kyssa hans panna. Det är så man tog emot högplacerade människor som gäster. Men denna man, Simon, som var en fariseer, mycket religiös man. Han kanske tänkte, Jesus, mycket god man. Vi kommer inte överens om allt, men han är välkommen. Han kan komma och äta middag. Men det var den här kvinnan, precis som nunnan, hon vågade gå in där. Hon vågade gå in.
Och när man kallar en kvinna för en synderska, det är inte ofta att hon är en tjuv. Det är ofta att hon är också prostituerad som kvinnan i Italien. Men hon kom in till Jesus. Hon vågade inte hälla oljan på Jesu huvud, nej. Utan hon tänkte, jag är inte värd att röra på någon annanstans i hans kropp, bara fötterna. Och hon började gråta. Så mycket grät hon att hennes tårar blev som vatten. Och med detta tvättade hon Jesu fötter och torkade, säkert hon var någon med långa hår, och torkade Jesu fötter med sitt hår. Och hon hällde balsam. Balsam är dyrbara parfym. Och hon kysste Jesu fötter, inte pannan, därför att hon tänkte, jag är inte värdig att göra det. Mina kära bröder och systrar, det finns någonting som Herren sa till mig när jag bad med detta i morse. Och det är vad vi ofta gör som människor. Vi ser någon som kanske alla vet om vad han eller hon har gjort fel. Och vi dömer honom eller henne. Och vi säger han är inte bra. Och vi alla blir mycket arga på prästen om en sån människa går fram och tar emot kommunion. Men folk frågar inte, hur vet jag att han har inte biktat sig? Hur vet jag att hon har inte biktat sig hos prästen och nu kommer fram för att ta emot kommunion? Och vi kritiserar. Hur vet jag om hon har försonat sig med Gud? Den här kvinnan, tänk om det var i vår församling i Luleå. En kvinna som är väl notorisk på stan. En prostituerad kvinna kommer fram, har varit hos prästen och biktat sig och kommer fram för att ta emot kommunion. Det är många som säger, den här prästen förstår ingenting. Den här kvinnan, och det var attityden som Simon, farisén Simon, dömande attityden, det var det som han hade. Och Jesus frågade, vi alla här på jorden är syndare. Och oavsett, som jag brukar säga, oavsett av hur mycket man har syndat, det som krävs är att man kan med Guds hjälp fatta modet att komma tillbaka, att komma till Jesus. Och man känner sig inte värdig att röra på hans händer eller huvud eller krama honom. Man kan åtminstone hålla hans fötter. Vad betyder att hålla hans fötter om det inte är att man går och biktar sig? Vad betyder att hon grät om det inte är att hon kom ihåg hur mycket hon hade sjunkit i synd? Vad betyder att hon kysste Jesus om det inte är att visa att hon var tacksam? Vad betyder att hon hällde balsam om det inte är att visa hur mycket tacksam hon var och inte spara något utan att ge allt som är bäst till Gud av sin tid, av sina talenter och sina pengar. I denna mässa ber vi om Guds nåd att titta inuti och inte bara döma andra folk, för man vet aldrig den här människans relation med Gud. Medan vi säger han är värsta här på jorden, man vet inte om han har försonat sig med Herren. Det hjälper någon
som du ser att han lever på fel sätt. Att du säger, vill du prata med mig? Jag tror att du lever på ett sätt som inte är bra. I en rum. Ingen annan får höra dig. Det hjälper honom eller henne bättre än att du talar bakom ryggen. I denna mässa ber vi till Gud om nåden att vara ärliga och att vara ödmjuka och att vara modiga för att acceptera att vi har fel och ser felet först i oss istället att se det bara i andra. Och när vi har sett att vi har syndat även mycket, vi får inte glömma vad vi har läst idag. Kom till mig, säger Jesus, alla ni som är tyngda av bördor, och jag ska skänka er vila. I Matteus evangeliet kapitel 11, vers 28.